Ni kommer nu få höra på åttonde delen av adventskalendern Jakten på den stulna julen. Klockan hade slagit midnatt och det var dags för barnen att mötas upp och påbörja sitt äventyr. Lisa smög upp och väckte Anton. Lisa och Anton knöt ihop sina täcken för att kunna göra ett slags rep som skulle ta dem ner från sitt fönster. Lisa fäste den ena sidan av lakanet vid sänggaveln och den andra kastade hon ut genom fönstret. Okej, Anton, du börjar. Så håller jag koll så inte repet går sönder. Men om det går sönder då? Då gör det ont. Ja, jag får väl börja då. Du är ändå för feg. Anton tog första steget ut genom fönstret. Han höll lakanet med hela sin styrka. Han kom till slut ner och gav Lisa signalen att också komma ner. Lisa klättrade då ner och de började vandra mot mötesplatsen. Pierre, Melvin och Veronica var på plats och ropade in Lisa och Anton. De började tillsammans vandra mot grinden som skulle ta dem till den stora, djupa skogen. Grinden befann sig vid änden av Lyseby. När det väl kom dit stod stadsvakterna och vaktade grinden. Ja, vi får helt enkelt gå hem. Men sluta nu! Vi måste distrahera dem på något sätt. Hur ska det gå till? Jag har en idé. Jag går fram och säger att jag vill hjälpa till att hålla utkik vid grinden. De känner min pappa och skulle aldrig våga säga nej till mig. Men tror du verkligen att det skulle funka? En liten kille som du ska komma och vakta med de vuxna? Det är stadsvakterna vi pratar om. De skulle göra vad som helst för att få lite mer resurser. Eftersom de själva inte ens vågar stå där. Det är värt ett försök. De andra smög bort en bit från grinden och gömde sig i ett gammalt skjul. Pierre kastade en sten mot vakterna och ropade: "Tjenixen!" Vakterna som stod halvt och sov vaknade genast upp i skräck. "Lugn, det är bara jag ju." "Men Pierre, vad gör du här? Och vad gör du uppe så här sent?" "Jag vill ju inte låta er stå här och kämpa medan vi andra sover gott." "Du menar att du kom hit för att göra oss sällskap? Vad snällt av dig." "Ja, och hjälpa till att hålla utkik. Det går väl bra. Det var min pappa som bad mig gå ner hit." "Din pappa? Ja, för all del. Du kan ju hålla utkik vid Edvards gamla leksaksbutik så håller vi utkik här." "Jag tänkte att ni kunde gå dit. Ja, jag hörde att Hilda också var orolig över sitt bageri, så om ni delar upp er så kan jag stå här. För det är ju trots allt där allt skett." "Aha, oj då, det har du rätt i. Nissan och Arabella kommer trots allt inte in genom den här grinden utan genom en portal vid Hildas bageri. Men då litar jag på att du håller utkik här så går vi in mot stan igen." Planen gick igenom och Pierre ropade in de andra. Pierre öppnade den mäktiga grinden med hjälp av de andra. Och en lukt av träsk och gammalt träd slog dem. Det fanns en stig framför dem. En stig som skulle leda dem in i den stora djupa skogen. De började vandra längs stigen och till slut fann de en plats med en stor torr yta. Lisa föreslog att de skulle slå läger. "Här slår vi läger för i natt." "Bra, jag är helt slut efter allt vandrande." "Är det någon som har några bra spökhistorier?" Spökhistorier? "Jag kan massor. Jag har läst massa spökhistorier." "Berätta, Veronica." "När jag var mindre brukade pappa alltid berätta om de talade träden i den mörka skogen. Det sägs att det finns talande träd i den mörka skogen. Skogen vi befinner oss i just nu. Om man trampar fel så vaknar de till liv och slår en med sina grenar tills man dör. Idag, för exakt 100 år sedan, skulle pojken Maximum ut i denna skog för att ta reda på om myten om de talande träden var sann. Han hade gjort ett vad med sina vänner. Om han kom tillbaks levande med en gren från ett av träden så skulle han få alla pojkarnas veckopengar. Mycket väl gick han in i skogen
Han vandrade och till slut kom han fram till det tala träden och drog av en gren. Först så hände ingenting, men efter några sekunder så vaknade trädet till liv och tog tag i honom och kastade honom till toppen av Donandalsbergen. Och sen dess har man aldrig sett honom. Enligt legenden sägs det att man kan höra hans eko vid bergen. Talande träd! Om det finns några sådana här så vill jag inte gå längre in i skogen. Lisa, kan vi inte gå tillbaka? Äsch, Veronica hittar bara på. Det finns inga talande träd. Nu måste vi sova, hörni. Och barnen gick och somnade. Himlen var klar och stjärnorna lyste upp skogen. Alla somnade till slut, förutom Veronica, som i sin egen spökhistoria hade skrämt upp sig själv. Hon smög över till Lisas sovsäck och somnade snart hon också. Ni har lyssnat på den åttonde delen av adventskalendern Jakten på den stulna julen.